God morgon internet! En sak idag ska handla om ett företag som har ambitionen att indexera världen och göra den sökbar. Du känner säkert till eh, vad Google säger om att indexera webben och göra den sökbar. Det finns alltså ett företag som har samma ambition med, med världen, med den fysiska världen. De heter Planet Labs och en sak som de gör, det är att de ägnar sig åt att skjuta upp små mikrosatelliter, alltså nanosatelliter upp i, i rymden. Um, det finns ett, ett format på sådana här små satelliter som man kallar för cubesats. De är alltså en gånger en gånger en decimeter, en, en liter kub, som får väga max ett kilo. Va, vad de gör här nu på Planet Labs är att de sätter ihop tre stycken sådana. Um, så att den blir alltså tre decimeter lång istället. Sen fyller de den med kamerautrustning och så skickar de upp den. Och just nu så har de alltså via 21 lyckade raketuppskjutningar, alltså de köper in sig på andra raketuppskjutningar, har de fått upp 207 satelliter existerande i, i um, omlopp runt jorden. Omloppsbana runt jorden. Jag måste säga här, jag var tvungen att kolla för de, de trycker på hur många det är som är uppe och fungerar just nu. Och då finns det en, en webbsajt som heter nanosatellites.eu där du kan se uppemot, jag tror det var 2 500 satelliter som, som man har försökt få upp i omlopp. Alltså det är en databas över de här små mikrosatelliterna och det är så coolt. Anyway, de har 207 uppe just nu. De har 207 satelliterna som ligger och, och cirklar runt jorden i en low orbit de tar en och en halv miljon bilder om dagen. En och en halv miljon 29 megapixels bilder om dagen. Det är alltså 6 terabyte data varje dag som de skickar ner till jorden. Ehm, till 31 stationer nere på jorden då som samlar in den här datan. Och det här gör alltså att de kan, och håll nu, de kan alltså ta satellitbilder varje dag över hela jorden. Hela jordens yta täcker de varje dag. Och det, är inte, det är inte så att du kan gå in och, och, och få exakt varje dag på exakt varje plats. För ibland fallerar det och molnen täcker och så vidare. Men de, de täcker alltså hela ytan varje dag. Och det som då är lite fräckt, är att det här är naturligtvis ett kommersiellt företag. Eh, de har bland annat varit inne och köpt satellitventures ifrån, ifrån Google också. Eh, så att de, de, de hårdsatsar på det här ur ett kommersiellt perspektiv. Eh, jag såg förresten att de just nu har fått avskeda 10% av sin personalstyrka. Men jag hoppas att det är bara omstruktureringar och att det inte är ett tecken på att de är på väg att lägga ner. För att det de gör då, förutom den kommersiella delen, det är att de, att de delar med sig av det här datat på lite olika sätt. Är du forskare till exempel så kan du få hur mycket access som helst till det här datat. Men du kan faktiskt också använda en tjänst som de kallar för eh, Planet Stories, tror jag de kallar det för. Och vad du, eller Earth Stories, vänta ska vi säga här. Det är lika bra att jag kollar så det här blir rätt. Ge mig en sekund bara. För jag har suttit och gjort sådana här hela morgonen här när man blir helt fascinerad. Eh, de heter, de heter Planet Stories. Och vad du gör där det är helt enkelt att, du, jag ska bara stänga det vad det fladdrar här. Vad du gör det är helt enkelt att du går in i, i en kartbild och så antingen söker du eller navigerar dig fram till ett utsnitt på den kartbilden. Och sen så kan du, kan du välja en tidsperiod. Så att jag tog till exempel Öresund, så här perfekt Öresund och så valde jag en tidsperiod på ett år från den 15 oktober till den 15 oktober, min födelsedag. Och sen så sa jag till den, plocka fram de här bilderna. Då fick jag ett urval på 105 bilder som var användbara och utifrån det så plockade jag ungefär 60 bilder, satte ihop i en timelapse, klick, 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 satte ihop i en timelapse som blev 14 sekunder lång, som visar trafiken över sundet med en, i princip en bild per dag. Eller åtminstone en bild var tredje dag blev det då. Eh, det här är, alltså det är så makalöst fräckt. Och, och att, att få tillgång till det här verktyget, nu är ju upplösningen inte den bästa på det vi kan se. Jag tror man pratar om 2,5 meters upplösning ungefär. Så att jag menar ett skepp det blir ju ett, ett par pixlar bara. Du kan inte just nu gå in och detaljstudera det här. Men det de då har på gång här nu det är att man att man lägger ett AI-lager över det här. Så att du till exempel kan fråga hur många flygplan lyfte från Kastrups flygplats de senaste 30 dagarna. Och då ska de kunna plocka fram den datan till dig. Du ska kunna, du ska kunna titta på eh, fartyg som går in och ut ur hamnen och på det viset så ska du kunna liksom, analysera fartygstrafiken. Och du ska kunna leta bus här. Du ska kunna titta på deforesting av, eh, av Amazonas regnskogar. Du ska kunna titta på eh, tjuvfiskare som är ute och fiskar med, med båtar som inte är registrerade och jag förstår den positiva effekten av detta och jag älskar det! Men samtidigt i takt med att upplösningen på de här, den här tjänsten ökar, i takt med att, att deras AI blir smartare så kommer de naturligtvis att kunna ta sig ner på, åtminstone inom en snar framtid på fordonsnivå. Skulle inte ge mig fan på att de inte redan kan det. Så att de helt enkelt kan konstatera och följa din bil och se var den är någonstans. Eller konstatera om det är tänt eller släkt i ditt hus, om du har klippt din gräsmatta eller inte. Vi börjar liksom närmast, för det är ju någonting som händer när upplösningen ökar i både tid och i detaljrikedom. Och du dessutom lägger ett, ett lager av smartness på det här så att du behöver inte själv tolka bilderna utan du får hjälp av maskinen att tolka bilderna. Då börjar det här bli lite, lite jobbigt. Men i alla fall, vad jag tycker du ska göra det är att du ska gå till planet.com och så ska du rulla ner i botten och där är då det, det som heter stories. Jag ska bara kolla en gång till. Ja det heter planet stories. Och så, och så gör du en sån här story. Du, du signar upp ett konto och så gör du en sån här story. Bara för att, att liksom få känna på det här. Och sen när du har gjort det så fundera på både positiva möjligheter med detta och negativa risker. Så positiva möjligheter, negativa risker. För det här är, det här är, mm, här kan vi liksom inte gömma oss.